Nej, jag är naturligtvis otroligt glad att vi vinner. Vi har ju inte vunnit så mycket år, så att på så sätt är det ju extra skönt. Jag tycker vi har gjort några bra prestationer och några bra matcher på slutet, men inte fått med oss några poäng, så att oerhört glad för det naturligtvis. Jag tycker matchen är en jämn hockeymatch där första perioden är helt jämn. Ungefär lika mycket målchanser åt båda håll. Och andra perioden är väl kanske vi lite bättre, vi får i varje fall lite utdelning. Och i tredje så har väl de något mer heta målchanser än vad vi har, kanske också är lite naturligt. Men för oss var det var viktigt att vinna, det var viktigt att få göra lite mål också. Och ta poäng på bortaplan, så att jag är naturligtvis nöjd med matchen. Och jag är ju då självklart åt andra håll inte nöjd med matchen. Jag tycker att i onsdags hade vi uppe i Gävle mål som vi inte alls är nöjda med prestationerna, hur vi arbetar på de målen, och hade pratat om dem och gått igenom dem. Jag tycker att merparten av de målen vi släpper idag är ungefär likvärdiga med de som var i onsdags. Det är för dåliga prestationer som vi gör på de målen. Sen får man inte ta ifrån att Leksand krigar och är i ett sånt läge, men det visste vi. Så att på det hela taget så tycker jag att vi kommer inte alls upp i den nivån som vi har haft i början på säsongen, och det tåls ju att analyseras hur vi ska gå vidare och göra den biten då. Men jag tycker att överlag så gör vi ingen bra match alls idag, utan nej, underkänt tycker jag överlag.